God morgon alla underbara människor och välkommen till Sweet TV. Som ni märkte så blev det ingen video i lördags. Det hände inte ett skit och jag vet inte om det hände något idag heller. Sommaren är ju slut. Nu är den verkligen slut. Det har varit lite varmt under veckan men inte tillräckligt. Men jag har fixat lite grejer och donat och sådär till den andra kanalen. Sweet TV Pyro. Om ni inte prenumererar så gör ni det nu. För jag har lite grejer på gång där så vi ser. Tyvärr så skulle jag åka till Linders den här veckan. Som kommer nu. Men han sa att de hade ingenting kul just nu på gång. Men han skulle höra av sig så fort det lite närmare november där, så skulle vi titta till dem lite. Och dessutom skulle han höra oss om de skulle provskjuta lite grann så att vi kunde gå och titta på det. Så som sagt var, om ni inte prenumererar på Sweet TV Pyro och gillar fyrverkerier så gå in och kolla där. Så kan ni se, det finns inte så jättemånga videos där än men det kommer, jag lovar er. Det kommer ösa på. Om ni tittar på den här kanalen så har jag ju gamla fyrverkerivideos kvar sedan åren innan och det har blivit några stycken. Så de ligger kvar på den här kanalen än så länge. Och de kommer nog ligga kvar där också utan vi kör nytt på den andra. Ja. Vad händer idag? Jag vet inte. Inga planer. Precis som igår. Ja. Men det märker ni snart. Häng med. Börjar regna också. Och de två minsta bråkarna är med. De slår ihjäl varandra någonstans. Tröttsamt. Det är kanelbullen står ju då om inte annat. Så vi får äta lite kanelbullar då. Det har jag inte gjort annat den här veckan. Jag sitter och kollar på lite fyrverkerivideos. Jag kollar på en tysk. Jädra vad han smällde stora grejer alltså. Han laddar stora sådana här vattentunnor fulla med. Det är jädra smällder. Men god morgon och välkomna till, eller god måndag kanske man ska säga. Det flöt inte på så bra igår eftermiddag, det regnade och var tråkigt. Och ja, så det blev inte så mycket mer än så som var igår. Så vi kör vidare idag istället, annars blir det för kort, det är inget kul. Så, men jag vill passa på att tacka för den oerhört trevliga livesändningen vi hade igår. Som vi har varje söndag klockan 8. Så om ni inte har varit med på livesändningen så var med nästa söndag när vi kör livesändning. För det är alltid lika trevligt att sitta där och man kan säga att man ska sitta och köta, men det blir liksom inte samma sak. Men vi kanske nog kan fixa så att man kan ringa in till liven också. Det hade ju varit intressant. Vi försökte komma över, vi var 27 personer och vi har haft som rekord innan på liven. Vi försökte ta oss över det och vi kom upp till 29! Woohoo! Härligt! Så nästa live så vill vi spränga 30 personers gränser som är med på liven. Helt underbart! Tack så mycket för att ni var med, ni som var där. Vi hade görtrevligt tycker jag. Alltid lika roligt. Nu ska jag gå in och panta lite burkar för helgen. Och det är inte bara jag som har druckit. Alla har druckit faktiskt. Så att, men det är lite sen innan också. Så vi gör det. Så kanske vi ska köpa lite ost med. Spännande. Mycket spännande. Ja, vi gör det. Häng med. Ja, 57 spänn. Det var lite så dåligt. Ja, det har man ju betalat en gång innan. Nu ska vi se här. Vad är det här då? Nummerlapp. Vi skulle ha en ost här. Hallerum prästos. Ja. Ost är ganska dyrt. Faktiskt. Det som jag helst vill ha är den här. Västerbotten. Men
93 spänn, 267 kilot. Nej. Nej. Det är alldeles för dyrt. Faktiskt. Nej. Jag får nog tillgodo och ha tillgodo med den osten vi har hemma redan. Så. Det får bli så. Ja. Ja, ja, så är det. Får åka hem igen då. Vi ska inte köpa godis. Faktiskt. Faktum är att jag tänkte lite på det som vi pratade om i gårdagens livesändning. Om att göra en videoserie. Där jag slutar äta godis. Och försöker gå ner de sista kilorna. Som ni som var med på liven igår, ni vet ju att jag vägde en gång i tiden över 200 kilo. Jag tror jag toppar på någonstans mellan 205 och 212. Så, och jag gjorde en gastric bypass ändå för att jag skulle, det funkade inte längre alltså. Min morsa sa till mig, jag förstår inte hur du fortfarande, är ett under att du fortfarande kan stå upp. Och jag kan förstå det också, så att det. Så nu ligger jag på någonstans mellan 125 och 130, och vilket är alldeles åt skogen för mycket det med. Så att, och jag tror med mitt jobb, eftersom man springer runt ganska mycket, lastar pallar och kör, och man sitter inte i bilen så mycket som man gör när man kör lastbil en längre sträcka så att säga, av förklarliga skäl. Man har inte lika långt att köra. Så att jag tänkte att man kanske skulle göra en videoserie på det. Och i så fall tänkte jag att man har blir en video i veckan på det. Vilken dag den videon ska komma ut, men troligtvis skulle jag filma den på lördagen. Vilket börjar med att jag väger in mig en gång i veckan då. Så får ni se, så kan ni sätta press på mig att jag inte ska äta, att jag, då blir lite, ja, det blir lite press för att man måste ju ha visat resultat om man ska visa det offentligt. Så det kanske blir sen, längre fram blir det Sweet TV's diet, kändisdiet. Nej, alltså det är ganska lätt, bara sluta äta godis och bullar. Så tror jag att jag går ner i vikt. Och, men godis, då är det, du vet, sockerbehovet är ganska högt hos mig. Så. Vilket är dumt eftersom jag har diabetes. Så jag tänkte vi skulle, jag får fundera på det under veckan, men det kan nog vara en bra idé. Så får jag lite press på mig. Men nu får jag åka hem igen. Så jag ska åka till jobbet sen, så hej med. Ja, det är väl den tiden på året där man ska ta bort utemöblerna kanske. Jag tror att surströmmings äcklet som var här, som vi hade efter vi gjorde surströmmingsvideon, om ni inte har sett den så gå och titta på den. Jag kan länka den här eller här. Kan ni se på den. Så det har nog regnat bort nu. Så nu ska man egentligen ta in grejerna, men de är ju blöta. Man skulle egentligen ta in dem när de är torra. Men så har ju min granne hjälpt mig, eller? Och vi brukar gå in där. När han skruvat fast en bräda där. Eller något. Och så har han satt en spik där. Eller så var det en spik där innan. Det var säkert en spik där innan. Vi kommer se här om vi kan öppna här och ta oss in då. Det går nog.
se om vi kan. Och jag vill inte ha en sån snigel på ögat. En slämmig rackare. Han vill inte lossna helt enkelt. Nu lossnar. Nu ser hur det ser ut här inne. Här inne är fint. Nej. Men det står lite under tak i alla fall här inne. Hela golvet har kollapsat här med. Så. Får jag se om vi kan få in det här genom den här dörren då. Jaja. Färdigt. Hur ska vi göra med det på andra sidan då? Jag har ingen aning. Vi får väl stå kvar. Nu kan vintern komma och försvinna väldigt fort, tycker jag. Det blir pisseblöt ju. Myggor. De älskar mig, myggorna. Ibland önskar man faktiskt att det var någon annan i familjen som kunde filma lite ibland också. Så att då hade man lättare kunnat filma det där. Att vi tog in möblerna. Ska jag filma det nu så jag får sätta upp stativ och grejer och hålla på med det. Jag hinner inte för jag ska åka till jobbet om en timme. Så får vi göra lite lunch. Så nu har jag ätit en jättesmaskig lunch. Eller inte. Så nu ska jag gå till jobbet. Eller åka till jobbet. Så nu får ni klara en stund utan mig. Så syns vi i nästa vlogg. Hoppas ni har haft en bra helg och så. Vi syns i nästa spännande vlogg. Under tiden säger jag Kingling badrum och varje badrum. Kingling badrum. Kingling badring. Och varje sekund är en chans att ändra allt. Hej då!